I B-uppgiften så ska jag bryta ut bokstaven T. Så jag kan skriva T inom parentes där. Och då ser jag att T tar jag här, så jag vill göra den ensam. Då kan jag se vad det är som är längst bort ifrån T, och det är det här V, anser jag. Så då tar jag och multiplicerar med V på båda sidor här. Så. Så gör jag det, så får jag då V multiplicerat med P. Är det samma som, och det här vet och det vet tar då ut varandra. Och då har jag R multiplicerat med T kvar. R multiplicerat med T kvar. Sedan så får jag dividera med R där och dividera med R där. Och då kommer det R och det R att ta ut varandra. Så V multiplicerat med P genom R är det samma som T. Och då har jag löst ut T här på vänstersidan. Och väldigt ofta så brukar jag inte svara på det här sättet som jag både gör i A och B-uppgiften, utan jag brukar skriva så här: T är lika med V multiplicerat med P genom R. Jag brukar skriva den här variabeln som man löser ut ensam på vänstersidan och så sen allt det andra på högersidan. Men det är en liten smaksak.